vilket ansvar du har i händelse av en kris. Enligt Myndigheten för samhällsskydd och beredskap har alla ett ansvar för att det här ska fungera. Inte bara en dag utan kanske flera dagar. Men vilket ansvar har vi när den som berörs av krisen har en omfattande funktionsnedsättning? Vet du det? Om du inte gör det, då föreslår jag att du kommer till våran kurs den 28 november i Stockholm. Om du inte kan delta så kommer den att webbsändas live. Välkommen!